man, Matte kommer snart. Jaha du mamma. Ja. Nu ska vi åka till Visby. Ge oss ut på med Briggen Tre Kronor, ett segelskepp. Vad tror du om det här mamma? Det blåser ja, en del. Ja, det blåser väldigt här. Så här mycket har inte blåst hela sommaren känns det som. Take my hand.